med tro på våra berättelser fängslar vi oss själva vid rollen av våra liv. Vi går in i våra roller så att vi tror oss själva efter ett tag. Våra berättelser fängslar oss vid en roll som vi bara har. Ingen får säga vem jag är. Det var jag som var med om allt det här. Det är bara jag och min roll som betyder det att jag är. Och jag har en berättelse som jag tror på. Och jag tror på rollen jag spelar för mig själv. Till slut blev jag aldrig fri. Jag fick säga emot mig själv jämt. Jag hade kunnat välja annorlunda. Även när jag inte ville det. Och ibland så visste jag vad som var rätt och vad som var fel. Och så gjorde jag mitt val. Och så gick allting fel i alla fall. Jag hade alltid lätt att fängsla mig själv i berättelser. Jag fängslade mig själv i mina intressen. Och jag levde mig in i den rollen jag hade som var mig själv. När vi till slut går in i våra roller som oss själv. Vi tror på vår egen roll. Då förlorar vi kontakten med verkligheten. I naturen. Vi förlorar kontakten med ljuset skulle man kunna säga. Eller med den extraordinära verkligheten som skapar sig självt till sin egen avbild. När den lever i sina fängslande tankar och drömmar av sig själv. Ibland är det skönt att inte tro på sig själv. Att inte tro på sin roll. Att inte känna att den är så viktig längre. Att inte känna sig mindre värdefull för det. Snarare tvärtom. Men livet blir lätt. Jag är inte så kivande med mig själv om detaljer om vem som sa si eller vem som gjorde så och vem som gjorde mig orätt hit eller dit eller försök att förstå din lilla skit, säger han den här. Den hjälper mig på traven. Mitt alter ego, en del av min personlighet, börjar tala tillbaka till mig, börjar prata med mig. Och där kommer en liten fågel som hade någonting att säga till om i sitt liv den också. Ja, ni ser. Eller hör. Ibland känns det bäst att bara se och höra och uppleva. Men om jag aldrig hade varit en sån här ung, livshungrig, ivrig, intensiv, djupdykande människa som fängslar mig vid berättelser, mina intressen, naturen, tekniken. Om inte jag hade varit alkoholist i mitt liv, då hade inte jag haft någon anledning att stå här och tänka några av de här tankarna som är betydligt friare för mig idag än de tankar jag hade då. Om det inte hade funnits slavar som gick med hungriga magar, som drömde om finare liv, en bit bröd och man kände sig rik. Om de människorna inte hade funnits så hade det här samtalet inte ägt rum. Så säger anden till mig här. Vi kan verkligen vara helt säkra på en sak. Det finns en extraordinär verklighet. Den hjälper oss efter ett tag att hålla balansen i allting vi behöver försöka förstå lite mer lagom. Och när jag inte tror så svårt på min egen roll,
som ger mig nya upplevelser. Vi lever kvar i samma gamla kropp. Men livet får en helt ny upplevelse. Och en annan mening. Människor som älskar städerna. När de går på stadens gator och torg så vrider de liksom automatiskt upp huvudet överallt och ser varandra, känner igen varandra. När jag går i skogen så vrids mitt huvud automatiskt till fågeln där, älgen där, rådjuret där, ormen där. Och jag bara vet att de är där på samma sätt. Jag får uppleva att vi härstammar alla från samma ett. Evolutionens ett. Arternas världsträd är också mitt familjeträd. Det finns ingen annan sanning än det efter ett tag. Det är det enda som är sant för oss alla. Tillsammans. Som ett enda svar på vad jorden har att vara. Det enda vi har att vara. Djuren är våra vänner, brukar man säga. Jag kan också se att växterna är våra förfäder. De är också våra vänner. Vi är sammanlänkade i arternas träd. De är våra långväga släktingar. Det där trädet är en långväga släkting. Och bakom hela trädets historia finns en tanke. Han förstod någonting om sig själv. Trädet är medveten. Medvetet om sitt eget liv. Trädet vet att det är ett träd. Annars skulle trädet byta form. Och strunta i sina instruktioner. Som den har i sitt eget svar. På den stora ett vi alla är och har att vara sammanlänkade med. Nämligen DNA. Och Gud var ordet. Och kloka människor förstår ju omedelbart, även om de inte är sådär överdrivet medial eller ens upplever att de är det själva. Vilket vi alla egentligen är. Men de förstår ju att rent logiskt så har ju Claes rätt. Men. För det finns alltid men. För människor någonstans. Men när man är konstant uppöppnad till sitt eget översinnliga medvetande, då upplever man också sanningen i ordet som också talar med sig själv. Den ande som jag består av har också ett samtal med sig själv. Jag berättar mig själv. Jag tänker mig själv. Och upplever att varenda varelse också är en egen medveten individ i parallellernas universum. Där vi även lever utanför all tid. Helt avståndslöst. Och totalkommunikativt. Inom, genom oss själv och omkring oss spelar vi upp hela skådespelet.
jämnt och ständigt. Och i det här tillståndet så kan det också hända att jag råkar vandra för mig själv i tid och rum. I nuet, som är portalen till verkligheten i all tid vi är. Plötsligt känner jag mig 7 år gammal och känner att det skulle vara helt möjligt att åka hem till mamma och pappa på Frösängsvägen 106. Det är ett minne jag upplever inom genom mig som är så levande att jag känner mig som 7 år igen. Och i det här tillståndet så dyker upp andra extraordinära sinnen med egna minnen. Jag brukar kalla dem för andar. Men när jag har fred för det mesta i det här så är de inte till något besvär. Tvärtom. De berikar min upplevelse. Och de är bra lärare till mig ibland.